Hej på er! Hjärtligt välkomna till kursen Säkerhet och integritet på nätet. Jag heter Christian och eh, ska lotsa er igenom den här lilla kursintron. Jag tänkte vi skulle ta och prata om lite, lite vad som kursen kommer att handla om och lite vad vi kan förvänta oss och lite grann hur den är uppbyggd. Jag kommer nog på det stora hela och mer eller mindre bara gå igenom det här eh, kurs som ligger på Canvas-sidan. Du kan titta på den här eller så kan du titta på andra sidan för jag säger ungefär samma saker som ligger redan där i kursintrot. Vi tar och uh, sätter igång. Kursen kommer att ungefär se ut på det här sättet. Vi kommer att ha ungefär halva kursen. Give or take alltså på allting här men ungefär halva kursen kommer att handla om hur fungerar internet? Hur säkrar vi upp saker och ting som har med internet att göra? Vilka risker finns det med saker och ting som har med internet att göra ur en teknisk synvinkel i alla fall. Så Ungefär halva kursen kommer att handla om datakommunikation och säkerhet helt enkelt. Sen har vi ungefär en fjärdedel av kursen som kommer att handla om integritetsaspekter på nätet. Hur fungerar egentligen de här integritetsreglerna som vi har att följa? Hur kan bolag som till exempel Twitter, Facebook, Google vara störst på aktiemarknaden trots att det är gratis. Hur löser man det där? Och vi kommer även att prata om en del andra tekniska aspekter vad det gäller just integriteten. Den sista fjärdedelen i kursen kommer att handla om juridik. Jag har tillsammans med mig på kursen min kära kollega Anna Hammarén som kommer att realisera lite grann vad det gäller legala aspekter på internet. Vi kommer att under de delarna som har med juridik att göra att prata om och förklara oss, förklara för oss hur Regelboken ser på det hela. Vi kommer att diskutera en del saker som har med legala aspekter att göra. Så ungefär på det där sättet är det som kursen är uppbyggd. Jag tror att det kommer att bli en spännande resa att göra den här kursen och vi kan väl kika på lite mer exakt vad kursen innehåller. Jag har saxat det här direkt ifrån kursplanen. Så det ni ska göra på kursen är att ni ska få en kunskap och förståelse för hur fungerar nätverkssäkerhet och hur fungerar webbsäkerhet. För att kunna veta om det där så behöver vi naturligtvis veta hur internet fungerar. Så vi börjar där. Vi kommer att titta på integritetsaspekter och säkerhet runt, runt Internet of Things. Ni vet de här uppkopplade prylarna som vi kan använda oss av. Efter det så kommer Anna och prata om GDPR som är en väldigt stor spelare på banan. Den rör oss i allra högsta grad på väldigt många olika plan men hur fungerar den egentligen? Anna kommer att hjälpa till där och förklara hur det fungerar. Vidare, sorry, vidare så kommer jag att kika på lagstiftning runt IT-säkerhet. Hur ser lagstiftningen ut runt personlig integritet? Vi kommer att titta på olika säkerhets och integritetsaspekter runt användandet av sociala medier och så vidare. Så vi har en hel del att se fram emot i kursen tycker jag. Sådär. Vidare så tänkte jag vi skulle ta och titta på vad kursen innehåller. Vi börjar med att berätta att det är åtta stycken moduler i kursen. Vi kommer till modulerna alldeles senare men ungefär de här sakerna kommer vi att prata om. Grundläggande nätverkssäkerhet, trådlös säkerhet, lite om kryptering, källkritik, säkerhetsanalyser, riskhantering. Vad tänker man på när man skapar sig en webbplats exempelvis? Hur bygger man upp ett nät? Vad är det för risker och vad är det för saker som vi behöver kunna hantera? Virus, malware, skadlig programvara, kärt barn eller okärt barn har de många namn. Vi kommer att kika på det där också. Och vi kommer att titta på lite grann hur regelverket ser ut när vi överför information mellan eh, vårt land och andra länder. Ungefär så där kommer det att se ut. Som sagt det är jag och Anna Hammarén som kommer att hjälpa er genom den här kursen. Så är det några konstigheter så är det bara att höra av sig till oss. Tänkte skulle ta och kika lite grann i detalj på vad är det för saker och ting som ingår i den här kursen. I kursen så har vi åtta moduler som sagt och innehållet i de här modulerna är följande. Första modulen handlar om hur fungerar internet och Internet of Things. Jag kommer att börja med att gå igenom ganska detaljerat faktiskt hur funkar internet? Hur kan vi skicka ett meddelande från en enhet till en annan? Och det kommer fram, hör och häpna. Det kommer fram! Jag har säkerligen testat det förut men det kommer verkligen fram, jag lovar. Eh, vi kommer att kika på Internet of Things, vad är det för någonting? Och eh, vidare så kommer jag att kika lite grann på säkerhetsaspekter på det här med internet. Hur gör vi det här på ett säkert sätt? Vi kommer att titta på trådlös trafik, alltså wifi. Hur fungerar wifi? Sedan kommer Anna och prata om juridik och IT och hon kommer att dessutom prata om upphovsrätt som är ett mycket spännande kapitel speciellt för oss som lever en stor del av tillvaron på nätet. Därefter studsar jag in och pratar om kryptering hur skyddar vi information med hjälp av kryptering och sedan så kommer jag dessutom att prata om elakartad programvara eller virus, maskar, trojaner, malware, phishing och så vidare och så vidare. Eh, nummer fem, där kommer jag igen att prata och denna gång om säkerhetsanalyser och riskhantering. Sen kommer Anna och pratar om GDPR denna Högst uppskattade punkt att lära sig mer om eftersom den innehåller väldigt tydliga spelregler för vad som är okej okay och inte nu för tiden. GDPR ersätter ju den gamla personuppgiftslagen och Anna kommer att hjälpa till och förklara vad det där innebär för något. Punkt nummer sju, juridiskt ansvar på internet. Återigen är det Anna som kommer att hjälpa till och förklara vad det där är för någonting. Och Sen så knyter jag ihop säcken och avrundar det hela och pratar om källkritik och integritet på sociala medier. Så på det där sättet så har vi tänkt att lägga upp kursen och jag hoppas att ni kommer få en spännande tid som sagt framför er på kursen här. På något sätt ska ni kunna examineras på kursen också. Det känner ni säkerligen till. Hur gör vi det då? Jo, vi gör som så här att efter de här åtta modulerna när kursen är färdig så har vi en examinationsuppgift eller en tenta så att säga. Det är en hemtenta. Den är naturligtvis en individuell hemtenta. Ni gör den var för sig. Tentan kommer att vara tillgänglig under en dag. Så någon gång den här dagen tentan blir tillgänglig så kommer ni att kunna logga in på Canvas och göra tentan i Canvas. Så inga papper, den papper den här gången. Ni gör tentan i vanlig ordning på Canvas. Vi gör ju allt annat i Canvas så varför inte tentan även där. Några av er har säkerligen gjort det här förut. Tentan funkar på det sättet att eh, ni kommer att få en länk som blir tillgänglig. och eh, Ni går in på den här länken och från det att ni går in på länken så kommer du ha ungefär två timmar på dig att slutföra tentan. Om du är en morgonperson så kanske du väljer att klockan åtta på morgonen sätta dig och göra tentan. Om du är en kvällsperson kanske du väljer att starta igång tentan klockan 8 på kvällen å andra sidan. Tentan kommer att bestå av ett visst antal frågor och dessa frågor besvarar du. Ni har säkerligen varit med om konceptet tidigare. Du kan som sagt välja när på dagen du väljer att göra den här hemtentan. Men som sagt, det är under en dag som din tenta finns tillgänglig. När du har gjort din tenta så kan du få ett resultat som är underkänd. Det vill vi inte. Det kan vara ett godkänt resultat eller ett VG-resultat. och Det resultatet som du har på tentan kommer mer eller mindre att bli ditt resultat på kursen. Eftersom vi bara har så att säga ett examinerande moment i kursen så kommer tentaresultatet att vara det resultat som ger dig på kursen. Mer om tentan kommer vi att dra lite senare i kursen när saker och ting börjar sätta sig lite grann. Det om examinationsuppgiften. Sen, kursvärdering. Nu vill jag slå ett litet slag här. Den här kursen är splitans ny. Vi skulle kunna gjort en unboxing-video av den här kursen. Det här är väl mer eller mindre en unboxing-video av kursen. Den här kursen är helt ny. Eh, vi vill jättegärna ha in en kursvärdering av er i slutet. Jag vet att på nätkurser brukar det vara lite si och så med att göra utvärderingarna. Men jag skulle jättegärna vilja få så mycket feedback jag bara kan. Är vi helt ute och cyklar med kursen eller ligger vi helt i linje? Jag skulle jättegärna vilja veta det. Så Gör gärna kursutvärderingen. Den kommer i vanlig ordning att dyka upp i slutet på kursen. Om det är textkommentarer eller sådär som du vill vidarebefordra så mejla gärna det till mig som examinator på kursen också så jag vill ha in så mycket input det bara går av er. På det sättet så kan vi göra en bättre kurs nästa gång. Inte för att den här kursen kommer att bli dålig men ja, ah, ni fattar. Ni fattar. Bra! Så! Schemat för kursen. På det stora hela så funkar det som så att tisdagar är säkerhets och integritetsdagarna framförallt. På tisdagar så kommer det ut en ny modul. Kadunk, en modul varje vecka kommer att publiceras på Disco. Förlåt. Nu sa jag det där D-ordet igen. En modul i veckan kommer att publiceras på Canvas såklart. Canvas! Inget annat! En gång i veckan kommer en ny modul att bli tillgänglig på Canvas. De blir tillgängliga då. Det är inte så att ni måste sitta framför datorn och kika på det vi lägger ut just då. Utan det är på den dagen som saker och ting kommer att bli tillgängliga. Och sen så förblir de tillgängliga under resten av kursen. Så om du känner dig lite modig så kan du hoppa fram tre dagar och se en föreläsning tre dagar för sent. Men det är bara om du är modig. Sen har vi handledningstider också och de har vi satt på tisdagar också, hör och häpna. Så vi kommer att köra en batch med handledningar på tisdagar 13-15. Och sen så kör vi en batch mellan 19 och 21. Så Kvällstiderna har vi inte på alla tillfällen kan sägas men de flesta tillfällena har vi då handledningstider, dagtid eller kvällstid. Och i vanlig ordning så bokar du upp dig själv på en handledningstid som du önskar att ha. Handledningen kommer i vanlig ordning att genomföras på Canvas. Så det är där du gör din handledning helt enkelt. För att göra handledning så tar du och går in på Canvas-sidan och klickar dig in där och bokar upp en tid. I vanlig ordning så är det 20 minuters långa slottar som du bokar upp dig på. Och under de här 20 minuter långa slottarna så kör vi handledningen i Zoom. Som vanligt och där kan du då prata med handledaren. Skulle det vara så att du har några specifika frågor så om du vill så kan du jättegärna i samband med att du bokar din handledning berätta lite grann om vad du vill ha hjälp med. Eh, om du berättar vad du vill ha hjälp med så har vi möjligheten att förbereda oss lite bättre. och Då kommer du att få bättre svar. Så det ligger något i dig för dig också. Eh, sen en annan grej vad det gäller handledning. Eh, vi är två lärare på kursen. Eh, jag har ju en del delar i kursen och eh, Anna har en del delar i kursen. Eh, det är starkt rekommenderat att inte fråga mig om juridiska saker för jag kan inte det där. Det är ni som ska kunna det. Eh, jag tror inte att Anna har jättebra kläm på en del utav eh, nätverks och de tekniska sakerna med hur eh, hur internet är uppbyggt och så vidare. Så <hör> har ni juridiska frågor då är det Anna ni pratar med och är det datakommunikationsfrågor. Då kan jag nog rekommendera mig. Eh, så, så har ni koll på det, så har ni hört det i alla fall. För eh, Vi är två lärare på kursen och vi har våra alldeles egna specialområden såklart. Sådär. Eh, handledningstider och grejer finns i eh, schemat för kursen och eh, jag tänkte att vi kan väl ta och kika på hur gör man för att boka handledning? Och Det tänkte jag vi tar om en liten stund. Först vill jag bara nämna det att vad det gäller kurslitteratur i den här kursen så använder vi oss inte någon av någon direkt kurslitteratur så att säga. Vi har våra föreläsningar. Och efter varje föreläsning så har ni fått en hel del matnyttigt material att gå igenom. Vi kommer då naturligtvis gå igenom ganska mycket saker på våra föreläsningar. Ihop med föreläsningarna kommer vi att komplettera med papers, artiklar, det kommer att finnas slides, det kommer att finnas bokreferenser. Lite beroende på vad vi pratar om så kommer det att finnas referenser till andra källor. Eh, föreläsningarna ihop med de här övriga sakerna som vi troligen kommer att lägga till lite här och där. Det är det som utgör kurslitteraturen. Det är tämligen omöjligt att hitta en kursbok i ett sånt här ämne som spänner sig över så himla många områden så jag har letat med ljus och lykta och det var en ledlampa i den lyktan! Jag har fortfarande inte hittat någon bok som någorlunda ens kan stämma överens med vad vi går igenom i kursen. Jag vill heller inte tvinga er att köpa sju stycken olika kursböcker för den här kursen, så av den anledningen så kommer vi lärare att hitta material åt er och publicera det ihop med modulen. Sådär! Nu har vi fått oss en liten genomkörare av vad kursen kommer att handla om. Och det var ungefär det jag hade tänkt att gå igenom. Så vi tar väl och studsar vidare till hur gör vi för att boka en handledningstid för er som är lite ringrostiga på det där med handledningsbokande så jag tänkte vi tar och kika på hur vi gör vi för att boka en handledning nu. så där vi har stutsat in i canvas och nu vill vi ha lite handledning. Jag har sett i schemat att tisdagar verkar vara the place att eh, få lite handledning i så det skulle jag vilja ha för att lösa det där för att boka upp mig på en handledningstid. Så in i Canvas, väljer kursen i vanlig ordning. Sen trycker jag här ute på kalendern. Jag trycker på knappen hitta möte. Kommer upp en lista över eh, vilken kurs det är som jag vill ha handledning på i eh, i vanliga fall så är det rätt kurs som kommer upp, säkerhet och integritet på nätet, så den väljer jag. Här ser jag att nästa möte tillgängligt för den här kursen är den 2 april. Så jag bläddrar mig fram till den 2 april och ser att jajamensan, här den här tisdagen ligger det massvis med tider lediga. Jag ser att eh, klockan 13, 13.20, 13.40 och så vidare. Här finns det massa tider. Här har vi även kvällstider och så vidare. Varje tisdag ligger det massvis med handledningstider här. Låt oss säga att eh, tisdag klockan 14.20 passar bra för mig. Den tiden vill jag ha lite handledning. Jag klickar på tiden och eh, Ser här att platsen för handledningen är den där webbsidan. och Det jag behöver ha hjälp med tar jag och skriver in i den här rutan. Så hjälper jag läraren att förbereda och så vidare. När jag har skrivit in vad jag vill ha hjälp med så trycker jag på reservera knappen. Det gör att tiden blir upptagen och jag har helt sonika bokat in mig på den handledningstiden. Så på det här sättet gör vi för att boka en handledningstid i kursen. Tokrångligt, eller hur? Nej, inte speciellt. Okej, det var det jag ville gå igenom. Jag hoppas att ni har en trevlig stund med den här kursen och att det blir mycket mycket lärorikt. Det här är en teoretisk kurs som ni kanske börjar ana. Det är mycket läsmaterial, mycket film att gå igenom. Och på det stora hela så kommer nog den här kursen att fungera ungefär som ni är vana vid. Jag heter Christian Olsson och jag tackar ödmjukast för mig. É isso aí. É Deixa eu ver.